Ikväll så är det Grammisgala i Sverige för 30:e gången i ordningen och spännande tycker jag. Ja, det är på Cirkus i Stockholm och några av dem som vi kommer få se mycket av, hoppas vi på i alla fall, är First Aid Kit. Klara och Johanna sitter här med oss. Välkomna igen. Tack. När jag läste på så fastnade jag som gammal spottsnubbe för citatet att man kan inte tävla i musik. Mm. Hur tänker ni då? Ja, det kan man inte, tycker jag. Det går inte. Nej, alltså, det finns ju inget att mäta. Alltså, det handlar ju bara om känslor. Ja. Så att, det är väl... Ja, nej. Och hur känns det då inför en sån här kväll som ju jag menar är en tävling? Mm. Vad känner ni då? Vi ser det nog inte som en tävling. Nej, det är ingen... Alltså, det är mer att... Ja, men det är mer så här, du gör någonting bra. Liksom, fortsätt. Ja, som en uppmuntran snarare än liksom att du är bäst i Sverige. Så tänker inte vi, utan det har inte med det att göra. Hörrni, ni är ju Grammys-nominerade i 6 kategorier. Ska vi dra dem? Ja. Album, artist, kompositör, pop. Mm. Internationell framgång i Sverige och textförfattare. Det är roligt, förra gången så var ni nominerade i Folk. Ja, och i år i pop. Och då tänker jag, har ni förändrat mycket i ert musikaliska språk? Ingenting skulle jag säga. Men det är ju roligt. Alltså, det är folkpop. Heter det. Men spelar det någon roll för er? Finns det någon av de här kategorierna som känns så här extra starkt för er? Ja, årets kompositör och textförfattare känns väldigt tunga. Mm. Just framförallt textförfattare, eftersom vi tycker texter är väldigt viktigt i musik. Mm. I sommar så ska ni på turné med en av världens kändaste textförfattare och kompositörer, Patti Smith, som jag vet att ni träffade på Polarprisgalan när hon vann pris. Ska vi kika lite på hur det såg ut när ni uppträdde för henne? Det här, jag får fortfarande rysningar när jag ser det här och då var jag ändå på plats. Jag vet att ni vågade inte ens titta på henne när ni uppträdde för henne. Berätta hur det var och hur det kändes att stå där. Jätte... Nervös. Ångestfyllt, faktiskt. Ja. Men en sån kick att göra det ändå, att vi vågade göra det. Mm. Och också förra året när vi gjorde det för Paul Simon var likadant. Det var väldigt läskigt. Mm. Nu såg tittarna bilderna från Polarprisgalan, men vi såg ju att ni satt här och mimade till låten. Sjöng med. Och uppträdde för oss. Hur kom det sig? Det är den där dikten som Johanna... The plot of our lives sweats in the dark like a face. The mystery of childbirth, of childhood itself. Great recitations, what is it that calls to us? Why must we pray screaming? Why must not death be redefined? We shut our eyes and stretch our arms and whirl on a pane of glass. An asphyxiation of fix on anything. Den sista, för jag övade på den i veckor innan så att jag inte skulle fasta eller det skulle bli fel. Så nu är det liksom vi båda, jag kan nog grabba den i sömnen tror jag. Ja, för att du är liksom så nervöst. Hur ska det bli att turnera med Patti Smith då? Ja, det är 2 spelningar. Jag vet inte. Det är ju en turné, men 2 i Göteborg och Uppsala. Det ska ju bli... Ja. Vad säger man? Det är bara helt fantastiskt. Vi är bara så otroligt... ärade att hon får stå på samma scen som henne. Men det var ju inte, alltså här ser man ju faktiskt att hon började gråta av er tolkning. Hon blev så otroligt berörd. Och sen så vet vi att hon har kontaktat er för att hon själv vill att ni ska stå på scen tillsammans med henne. Hon gillar ju er uppenbarligen. Ja. Ja, det går inte att förstå. Det går inte att förstå. Hon är en legend. Ja. Vi kallar det för en miniturné då med Patti Smith. Ja, så har ni ändå kommit tillbaka till oss här i Sverige inför Grammysgalan från vad? Ja, vi har varit på Sverige-turné. Ja, och innan dess? Australien. Australien. Och det för mig osökt in på just det här turnéandet, när ni åker runt och upptäcker saker och ting. För att jag har förstått att ni inte står i baren hela natten utan att ni tar det lite lugnare än så. Mm. Vad har ni lärt er och vad tycker ni om de här olika länderna som musiken har tagit er till nu då? Alltså det är bara helt fantastiskt. Australien, alltså det var... Ja, Australien var fantastiskt. Mm. Fick spela på Sydneys operahus och det var helt makalöst. Ja, men det, jag vet inte vad jag ska säga om det här. Det är så, man får ett väldigt nytt perspektiv på saker och ting. Och liksom. Men jag tycker bara att nu turnera i Sverige som vi har gjort. Vi har aldrig gjort det förut. Jag har aldrig
Det tycker och jag var helt jag tycker att kunna sälja ut det typ i Halmstad eller Växjö, det tycker jag är jätte... Alltså, det, är, ja, men det är jättestort att liksom känna att vi har en plats här också, att folk vill komma och lyssna. Liksom. Det, är liksom, det spelar egentligen inte så stor roll var man är någonstans. Det är självklart att det känns stort om vi liksom är i Sydney, men det är också väldigt stort att vara... Liksom... Trollhättan. Ja, precis. Ja. Och få folk, hemmapubliken att komma och titta på. Jag tänkte på Bengt, er pappa. Han är ju, vet, känner ju många till att han jobbar tillsammans med er och sådär. Men jag funderade lite grann på er mamma och vad hon har betytt för er. För henne hör man faktiskt inte lika ofta om i, när man pratar om er. Ja, vår mamma har betytt allt för oss. Alltså, hon är en otroligt stor förebild för oss. Ja, musikälskare. Musikälskare. Och Patti Smith. Har anledningen att vi älskar Patti Smith så mycket liksom, för vi, vår mamma spelar Patti Smith. Hela tiden när vi var barn. Liksom. Det måste ha varit enormt för henne när ni fick uppträda för Patti Smith. Ja, fick hon vara med? Var hon med där i konserthuset? Hon var med där, ja. Precis. Ja. Fick hon träffa Patti Smith? Det fick hon inte, men hon kommer att få göra det nu, kommer nu få göra det. I sommar. Ja. Ja. När jag tittar på de här som jag menar är världsstjärnor och väldigt stora Sverigestjärnor så känns det som att de har inte en aning om hur stora de är. Nej. Och det tycker jag är fantastiskt. Men om vi går tillbaka till 2007, som är 6 år sedan, när ni satte igång det här. Ja. Vad hade ni för intentioner med det musikprojekt ni startade då? Inga. Alltså, bara göra musik för en själv. Och det är det vi fortfarande försöker att göra. Att inte bli få hybrid eller någonting. Utan nej, det, men alltså... Alltså, verkligen, vi gör musik för musikens skull. Bara för att skriva låtar. Liksom. Och sen... Att det har tagit oss hit, det hade vi aldrig haft, hade ingen aning om. Men vet du vad jag tänker på, du som är sportjournalist och sådär? Vi har ju pratat med olika idrottsprofiler i programmet. Och Emma Gren Tregaro till exempel igår berättade att när det gick som bäst för henne, när alla hyllade henne, hon slog igenom, när hon borde ha varit som gladast, så blev det liksom mörkt. Och hon kunde inte längre göra det hon skulle göra, för det fanns ingen glädje i det. Mm. Hur tacklar ni framgången? Ni blir ju otroligt väl omskrivna och uppmärksammade var ni än är i världen. Hur hanterar ni det? Vi hanterar det genom att inte hantera det, att inte tänka på det. Ja, och inte ta det så seriöst. Alltså, man kan ju liksom... Det går ju inte... Alltså, vi kan läsa en recension som är jättepositiv och sen säga... Ja, vad kul. Det tycker den personen, men det går liksom inte så här, det här är sanningen eller det är liksom man bara får tacka och ta emot för liksom vi alltså vi är bara så otroligt glada att vi får göra det här. Och men vi kommer liksom vi måste alltid göra vår egen grej. Det är liksom annars funkar det inte. Om man fortsätter då på Emma som tyckte att det var jobbigt att prestera efter att man presterat när det nu börjar bli dags att skriva på ett nytt litet album och så. Hur funderar ni då? Vi har redan börjat på det och vi känner inte att det är jobbigt. Alltså, vi känner, nej, alltså... Vi tror vi ska, liksom, vi ska ta en paus och bara liksom, försvinna bort lite grann och liksom, göra någonting. Ja, men bara, och då tror jag att... Alltså, det händer ganska naturligt att vi börjar skriva. Liksom. Hur går det till? Ja, hur går det till? Jag vet inte. Ja, det finns liksom ingen... Det är väl ingen så här, alltså, det är bara det händer, vi blir inspirerade och skriver. Alltså, jag kan inte förklara hur låtskrivandet fungerar. Det skulle vara bra om vi visste här. Vi hade en metod. Ja, alltså, man kunde trycka på knappen. Ja, precis. Det är kanske det som är hemligheten, att det inte finns någon knapp att trycka på. Ja. Jag kommer hålla tummarna för er ikväll och ser också fram emot i sommar när man bland annat kan se er. Vad var det? Uppsala och med innan Patti Smith? Göteborg. Och i Göteborg. Mm. Och sen kanske man kan få se egna gig mer också. Eller ska ni ta lite lugnt? Det blir ett festivaler. Festivalerna blir i alla fall i sommar. Ja, sen kan ni få vila lite emellan. Tack snälla för att ni kom hit. Tack så jättemycket. Och bland de som kan kamma hem en sån här återvärd plakett så finns i år Adolf Fredriks musikklasser, Ulf Lundell, Sten och Stanley samt Lalle, Swedish House Mafia, Icona Pop, Kent och de som är allra mest nominerade. De står här vid min sida, Klara och Johanna Söderberg. 6 stycken nomineringar. Ni spelar i First Aid Kit kanske jag ska tillägga. Av alla dessa priser, för det är ju de tyngsta priserna också. Årets kompositör, årets album. Vilken av dem vill ni allra helst ha? Det finns inget som vi vill ha mer än att... Alltså, vi är så glada, vi är otroligt bara chockade över att vi ens är nominerade. Och det räcker för oss. Det går liksom inte att säga, tycker jag i alla fall. Alla priser känns väldigt, väldigt tunga.
Men om ni bara fick välja ett och ta med er hem till, till Svedmyra? Ja, gud. Årets album är ju väldigt, vore fint. Eller textförfattare. Vi tycker väldigt mycket om texter i låtar, så att, vem vet? Ja, vi, som sagt, alltså, vi är så glada för att över att vara nominerade. Har ni suttit hemma annars och tippat segrare och så? Vem som ni, eller är det någon som ni verkligen önskar skulle vinna? Vi hoppas att Sibyl Attar vinner årets nykomling. För vi tycker hon är bäst. Ja. Sibyl Attar som är nominerad för hennes första EP som kom i fjol. Kommit ett album nu. Vad önskar ni er mer av kvällen? Hela svenska musikvärlden är här, antingen här på scen eller ute i salongen. Ja, vi ska träffa en massa goda vänner och vår familj är här. Och vi ska fira vårt fantastiska år 2012 och vår skiva. Lycka till, Clara och Johanna i First Aid Kit. Vill ni komma förresten? Jag tänkte ha lite efterfest här på scenen sen och vi tänkte prata lite med de som vinner och de som nästan vinner här lite senare. Direkt efter det att galan har avslutats här på scen. Årets album. Marcus Krunegård, Mänsklig värme. El Perro del Mar, Pale Fire. First Aid Kit, The Lion's Roar. Lorenz och Zacharias. Himlen är som mörkast när stjärnorna lyser starkast. Mando Diao. Infruset. Börja, Hanna. Ja, jag tror vi måste tacka Mike Mogis som är producenten till den här skivan. Vi åkte till hans hemstad Omaha, Nebraska och spelade in i hans makalösa studio. Han har varit vår största idol sedan vi var 14-15 år. Och 12 år till och med! Yes. Ja, och det var en helt oförglömlig upplevelse. Och han har lärt oss så mycket att man kan komma väldigt långt i musik med små enkla medel, att det kan räcka med sång och gitarr eller 3 ackord och sanningen. Och tack. Vi måste också tacka alla fantastiska musiker i Omaha som spelade på skivan. Nate Walcott, Connor Oberst, Ben Brodin och självklart vår fantastiska pappa som spelar bas och Mattias Bergqvist på trummor. Och tack till alla som har lyssnat på den här skivan och tagit den till sig. Tack, tack så hemskt, hemskt mycket. Och sen måste vi tacka Robin för att hon inte släppte en skiva förra året. Tack. Snälla, låt mig inte sitta. Nej, sitta ensam här.
hörni, vad roligt. Jag ska få dela ut priset till årets artist. Vill ni veta vem de nominerade är? Kolla där. Årets artist. Swedish House Mafia. Loreen. Refused. Mando Diao. First Aid Kit. Vad spännande. Ska vi se vem lyckosten är. Lyckosten är First Aid Kid. Okej. Håller du den där? Okej. Vi vill tacka alla de otaliga musiker som har inspirerat oss genom åren. Som har visat oss att ärlighet, lekfullhet och glädje inför skapandet av musik räcker. Att man kan skapa för att skapa. Att man inte behöver förställa sig för att passa in eller stå ut. För oss har låtskrivandet och musiken alltid handlat om att försöka ge tillbaka något till dem och världen. En tacksamhetsgåva. Ett sätt att försöka nå ut till andra människor. Varje gång någon hör våra låtar, varje gång det hjälper dem på något sätt, så hjälper det också oss. Om någon känner sig lite starkare eller mindre ensam, så har vi gjort mer än vi någonsin kunde drömma om. Ni som lyssnar på vår musik ger oss så otroligt mycket. Tack. Tack. Allesammans, jag är väldigt stolt över att få dela ut pris till årets kompositör, för det finns så många bra låtskrivare här i Sverige, och de nominerade är årets kompositör John Martin, Michel Citron, Axel Axel Hedfors, Sebastian Ingrosso, Steve Angelo, Until Now, Lale Pukari, Sjung Anna von Hauswolf, Ceremony. Gustav Norén, Björn Dixgård, Björn Olsson, Infrysen. Clara och Johanna Söderberg, The Lion's War. Årets kompositör blir Clara och Johanna Söderberg, First Aid Kid. Grattis, vi är värda det. Okej, vi måste tillägna det här priset till alla unga tjejer som vågar gå sin egen väg, göra sin egen grej och inte låta sig köras över av alla idéer om hur tjejer ska vara och se ut. Vi försöker. Och
Kan vi göra det? Kan ni? Tack. Tack så mycket, kära Grammis. Ja, de nominerade i kategorin Årets pop är... Årets pop! Lale, sjung! First Aid Kit, The Lion's Roar. Anna von Hauswolf, Ceremony. El Perro del Mar, Pale Fire. Petra Marklund, Inferno. Jaha, vinnaren. Detta prestigefyllda pris är First Aid Kit! Okej. Vi hade bara skrivit tre tal. Så att, wow. Vi måste tacka Laura och Lisa och Mark. Och vi måste tacka vår kära mamma och vår lillebror Isak. Och så vill jag tacka dig, Clara. Tack, Johanna. Ja. Årets största vinnare, de som fick flest nomineringar och vann mest också, First Aid Kit, Clara och Johanna. Grattis. Tack. Och det var inte så att det var liksom de sämsta priserna heller. Årets album, årets artist, årets pop och årets kompositör. Vad säger man om det här gensvaret? Man säger oj. Oj, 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 hur händer det här? Mm. För ni har ju precis kommit, ni har ju precis fått ett annat pris också, det nordiska musikpriset. Ja, jag vet. Ja. Vi hoppade upp och skrek av glädje när vi fick det priset. Och jag tror vi skulle ha gjort det här idag också. Jag ångrar lite att vi inte fick göra det nu. Ja. Så. Känns bra. Ja, känns bra. Hur, jag tänkte på det att det har ju varit ett väldigt stort år för er. Ja. Det har varit ett väldigt stort år för er. Kan ni, om ni ska ta ut en sak av allt det ni har varit med om och berätta om den, vilken skulle det bli då? Alltså det är nästan omöjligt, för det har varit, alltså det har varit så här, grej på grej på grej på grej som vi inte kan förstå. Och vi har bara så här, men nu får det vara nog. Nu räcker det här. Vi är helt överväldigade, vi kan inte förstå det här. Så har det känts varje dag nästan. Alltså det går inte att säga en grej för det. Men om man ska ta överlag så är väl själva spelningarna och mötandet med publiken och den kärlek vi fått från dem. För det är ändå det som vi brinner för. Precis, det är det som liksom finns kvar. Det är det man, ja, man tar med sig. Liksom. Mm. Och hur hanterar man en sån här framgång? Jag menar, det har ju hänt. Vi på musiksajten PSL där jag jobbar har försökt följa er på de här 5 åren. Mm. Ni har åstadkommit mer på de 5 åren som ni har varit igång än vad många artister gör på en hel livsstil eller karriär. Hur hanterar man det egentligen? Ja, jag vet inte hur man hanterar det. Vi försöker bara vara väldigt ödmjuka och glada, för det är så otroligt stort, men man måste också inse att liksom allting, alltså vi, att det händer är så otroligt. Det är en så liten chans att man får vara med om något sånt här. Så vi försöker bara uppskatta alla små stora saker som vi får vara med om. Man fokuserar på just musikskapandet och inte det här ytliga glamourgrejen. Liksom. Mm. Hemligheten bakom det ni gör. Jag vet att det finns en
stor skivsamling någonstans. Det finns en skön stämsång systrar emellan. Det finns också tre ackord och sanningen som ni sa så fint i ett av era tacktal i kväll. Hur får man till det så här? Ja, First A Kids recept för framgång. Nej. Ja, nej, vi har inget sånt. Utan det enda vi, alltså ärlighet är nummer ett. Det är det. Ja. Musik ska kännas ärlig från hjärtat. Det är lite klyschigt, men så är det. Mm. Och jag hoppas att det är det som gör att det går så bra. Nu ska ni äntligen få, jag vet att ni ska få 3 månaders ledigt och sen så ska ni sätta igång med det som ska bli nästa skiva. Känner man en press som är motsvarig 15 sådana här på ryggen? Nej, jag tror inte vi gör det. Alltså, det känns som helt fel sätt att hantera det här. Vi har liksom, och vi bara... Vi ser det som en pepp, som en uppmuntran, liksom, snarare än liksom, anledningen till att göra musik, för då blir det press. Och inte så här att, ja men liksom, man, det är såklart att man skulle kunna vara så här, okej, vad var det som var bra? Det vi ska göra exakt samma sak igen, men det är liksom, vi känner ju liksom, alltså när vi hade spelat in den här skivan vad vi tyckte, men vi vill också göra nya saker, vi vet liksom hur vi vill. Mm. Ja men, och för oss är det liksom skriva låtar som vi tycker är bra och som... Mm. Som det är inte kommer, så, det är inte mer komplicerat än så. Mm. Grattis, Clara och Johanna. Tack. Och vi ser fram emot vad det blir härnäst med First Aid Kit.